sig. Lite från flick först. Sen blir det då vad vi kallar dubbel wing over. Jag är lite dåligt tränad, så se om jag kan hålla höjden här. Jag måste ta hänsyn till vinden hela tiden. Upp där, ner där. Upp igen. Och ner. 1,5 meters höjd över marken är liksom normal höjd man ska ligga på. Upp minus 3 decimeter. Sen har vi då loopingar. 3 stycken ska jag göra nu. På 1,5 meter höjd utan att vingarna. Sen kommer det buntar, alltså loopingar med utgoder. 1, 2 och 3. Sen ska jag göra fyrkantiga loopingar, 2 stycken. Man gör 2 varv mellan varje figur för att domarna ska hinna döma. Andra loopingen. Sen blir det 2 stycken fyrkantiga buntar också för det. Sen blir det 2 stycken trekantloopingar. Sen kommer 2 stycken liggande runda åttor. Stycken fyrkantiga åttor.